En annan sköning, det är Charlotte Kalla. Det är ju lite av hennes dag idag, får vi säga. Eller kanske det var igår. Det blev ju en riktig kraftmätning i jaktstarten igår då när Kalla knäckte Marit Björgen i näst sista backen. Vi ska ha med oss Charlotte nu. Stort grattis och god morgon säger vi till dig. Tusen tack ska ni ha. Jättestort grattis, vad härligt. Du chockade Norge lite grann där. Ja, jag chockade mig själv också. Även fast jag hade en dröm om att kunna gå ifrån, så var det väl ändå inte riktigt det jag hade trott skulle vara möjligt med den form som Marit visade upp dagen innan. Ja, men du, vår sportreporter Mattias Tjernström, han sa så här, men herregud, hon får inte glömma att det är OS här om ett par månader. Hon får inte formtoppa för tidigt. Är du orolig för dig själv också, eller? Nej, men det är jag inte. Det känns som att jag ligger i bra fas och det är ju fortsatt ett hårt arbete som ska göras framåt OS. Så är det ju definitivt. Men på vägen dit så har jag lust att ha några bra resultat, men framförallt en bra känsla i kroppen och åkningen. Och nu ska jag se fram emot att få tre fina tävlingshelger till innan det blir julledigt och då drar nästa träningsperiod igång. Men du, Charlotte, jag tänker på att det bara var ett år sedan du på samma bana råkade ut för dramatik. Hur kändes det liksom att vara tillbaka där och vara så stark som du ändå var igår? Det är nog mer ni journalister som har påmint mig om vad som utspelar sig där förra året, just den söndag. Det är ju verkligen vitt skilda upplevelser. Det var helt fantastiskt att få känna sig så pigg och att knoppen också var med under helgens minitour. Men Charlotte, jag tänker på det, du var inne på det, nu blev det tre tävlingshelger till då, sen är det julighet och så. Men om man då har, som du verkar vara i fantastisk form just nu, hur liksom bibehåller man det på något sätt? Finns det, kan man liksom, hur kan man påverka det själv? Ja, det gäller ju att inte bli för ivrig heller i träningen. Så igår när jag lämnade Rocka så sa jag till min tränare Magnus att han får styra mig stenhårt nu, för ja, snön har fallit här i Sundsvall, så det finns ju massvis med fina spår som jag vill upptäcka för första gången. Men det gäller att inte träna på för mycket utan låta kroppen få återhämta sig mellan tävlingarna också. Vad är planerna idag då? Ska du fira eller träna eller hur ser det ut? Nej, jag hinner med bägge delarna, så nu ska jag ut på ett träningspass här och få utforska spåren på Södra för första gången för i år. Ja, det är tur du inte bor i Stockholmstrakten då, för här är det minsann inte en flinga i sikte. Men det kanske kommer, vem vet. Jag håller tummarna för det. Ja. Vi är med. Ja. Stort grattis och tack snälla för att vi fick prata med dig och lycka till med träningen framöver. Jag håller tack tummarna för en kanonsäsong, Charlotte. Såklart vi gör. Tack.